Okay, hur har ni kronor för mopederna A, B och C beräknas med följande formel där x är antal mil. Okej, okay. Hur stor är grundavgiften för moped B? Ska vi ta på A nu där då. Moped B, grundavgiften är 100 kronor. B, i vilken punkt kommer linjen y är lika med 2x plus 100 att skära i axeln? Det betyder att när du har inte upp någonting, alltså x är lika med 0 betyder det. Det betyder y är lika med 20. Multiplicerar med 0 är därmed 100. Så blir det 100 kronor. Så punkten är 0 och 100. C. Vilken moped har den största milkostnaderna? Så om vi skulle titta, vi kan använda grafisk på den här än så länge just nu. Så kan vi, det bästa är vi kan sätta in i graf dessa. Så vi tittar en liten stund. Okej, hur kan vi börja med den? Vi kan börja med två punkter för modell A, ser vi. Så när x, och sen har vi y där, när x är 0. För modell A, moped A, så har vi 300 där. Därför den här är 0. Och sen när vi har 10 ser vi, så har vi 150, är därmed 300, så har vi 450. Okej? För moped B, så har vi x och y, då har vi 0, då har vi 100. Och sen är det 10 fortfarande. Vi tittar på 10 fortfarande. Då har vi 200, det blir 300. För moped C, så har vi x och y, så har vi 0 och 350. Och sen har vi, när det är 10, så har vi 180 plus 350, så 450, 530 kronor. Okej, jag har flyttat runt lite så att ni ser. Ska vi titta? Flytta sådär. Okej. Då för moped Anno då, så har vi 300 när det är 0. Så här är det punkten där. Och sen 450 när det var 10. Så den punkten. Okej. Så vi sätter in graf på den. Det ser ut sådär. Okej. Det andra, moped B. Så har vi 100. 100 där. Och sen har vi 300 när det är 10. 10, så ser vi där. Och linjen ser ut så här. Så. Och den tredje är ju, vi kan se att det är redan dyrast, men vi gör det ändå 350. Och sen har vi, ja, kanske inte, 530. 530, det måste vara där. Så. Okej. Okay. Och då tar vi inte exakt, men ni får. Vad har hänt på min? Gör om. 350 där. Nu ska jag sätta så. Om jag har ändrat färgen så att ni ser. Och jag ska förminska den. Förminska och förminska. Förminska och förminska. Ser ni att den där blåa. Den här.
blir dyras i längden. Det beror på. Till exempel ni ska hyra den i 200 mil, så det blir det blå som i längden är ju dyrast. Alltså den som har. Ska göra så. Ska titta. Den som har 100 från början. Den. Jag tror det ska vara den här med 350 från början som är dyrast. Men det är ju inte det. Så det är ju moped B som är dyrast. Blir det.